Men vi ska alltså börja då med startnummer 131 stora kalkomin i Färm. Det är alltså lite kontroll från Sundsvall som vi då har idag. Och vi har första indikation på hur banan ser ut här då. Teknik här. Jag har problem än så länge. Rytmiskt och fint. Sväng i sväng. Väldigt bra underlag. Det är bra bett i snön här också. Han kan göra precis vad han vill på skidorna. Kommer lite bak på skidorna. Men han har fortfarande bra flyt. Det är inte så kostar det någon tid tycker jag. Bra vertikal också. Se vet du, svänger hela vägen in i mål här. Ja, han har nästan lite problem. Han håller bra flyt ändå där.